jag är gammalsvarig här på motorcykeln. Jag började med det förra året och nu är det reguljärt kan man säga. Och det här är då vårens första programpunkt. Och för er som inte redan har fått den här uppdaterade versionen av vårens program så har jag extra. I slutet på förra året så öppnades en utställning som är till kriget. Som handlar om urbana våld. Vi har kallat den våldsstad. Alla de här grannställarna som har varit under vår och även under hösten har på något sätt den tematiken kan man säga. Jag ska inte vara så långrande nu för att vi har ju gäster från Göteborg som är här ikväll. Den ena av dem står bredvid mig. Han är filosof och kulturkritiker och essayist, författare, Alexander Motteri. Vi har också Johannes Anjurio här som är poet och författare. Och de ska båda då dels tala om det som just nu går i Göteborg, som ett förvar. Och även om andra saker som berör det här ämnet då i barnform. Så, ja, välkomna. Jag heter Johannes Anjurio. Jag ska framförallt läsa poesi. Jag läser lite poesi, sen ska Alex prata, så läser jag lite poesi till. Möjligen snackar vi lite om pjäsen, och så tänkte vi kanske också lämna det öppet för frågor och sånt där. Jag vet inte vad ni kan tänka till att fråga om. Vi får inte fråga vad de där dikterna handlar om egentligen. Men fråga vad ni vill. Jag ska läsa ur den här boken som heter Ställ mig till hals, som är en tjock diktsamling som jag skrivit på alldeles för länge. Som handlar väldigt mycket om våld. Som är ett försök att se våldet, eller skriva om våldet. Jag ska läsa ett stycke som finns mitt i. Jag ska bara bestämma om jag ska börja någonstans. Det finns en sorts huvudperson i den här dikten som är han, som egentligen som är en sorts krocktestdocka för våldet. Jag behöver kanske inte förklara som du dikter. Kanske hända en oxymoron som man inte behöver förklara. Men jag börjar läsa en liten. Han köper en kniv, grönt plasthandtag. Kniven deformeras och börjar vibrera. Ett billarm tjuter långt bort där han glider sakta bort till fönstret, en kloss. Flyglarm viskar på andra sidan sömnen. Han skrapar fram att kyrkklockornas dova rungande klang ringar in. Bang! Ringar in politiska områden och att klockorna hade namn och juridisk status och åtalade som de spratt. De straffades med piskslag av människorna. Ping! Larmen skäller. Han gör vapen av trä, målar svarta. Lägenheten över skäller att tattare, jävla tattare i telefonen, låt någon där uppe som inte svarar sig. Åren tvättar sig, flingor virvlar. Han provar att hålla polarens pistol en gång långt borta. Han väger den i handen nu. En hundkot av svart metall. Han står i fönstret. Minns vikten. Ser ut på husens slitna vita pannor i regnet och snön. De är de tejpade bladen på hockeyklubbor. Fönstren tänds. Slocknar. Åter grå virvlande dimma. Morgon. Någon tar på nytt livet ifrån honom att han inte kan
leva som man vill fast det verkar som att det går. Han är symaskinsnålar som sjunker in i kvällens kind, vind, gatljus, blå, snö. När han tittar på husen känns det som att de också tänker på honom och också ser sig och undrar över sig vem han är. Om han är någon tom. Han vaknar efter en natts arbete i städerna och hans undrarna är som att galna, arga, sjukskrivna människor dragit och klöst i dem. Han ser upp på asparnas grenar som vajar långa, mjuka svansar. Han tittar ner på sina små prinsessfötter. Korridorerna lyser i natten och sjunker in i hans nacke. Djuren har inget krig. Han kan inte titta på människornas nakna, lösa ansikten. Över videoland och gatuköken viner obefolkade sugdjur. Överallt finns elektroniska ögon som ser honom, lyssnar. Ögonen är vissas fotsulor. Han bor inuti en chockvåg. Han cyklar genom kvällen, vassa skuldror, trampar den blanka sopsäcken med kroppsdelar framåt i Älvsborgsbro. Dess stålvajer, regn, ett liv. Släpp ut luften ur en cykel. Blås upp en ballong, knyt den i en tråd runt styren. Skruva ur ett lås ur en dörr, ta isär alla delarna, sprid dem i vinden. En ung tjej spelar på ett tefatsformat ihåligt metallkärl hukad vid en vägg. En polisbil stannar, roterar och vecklas ut till en korridor av skimrande speglar. Den globala våldssituationen är den tomma kärnan i existensen. Hans dörrkod försvinner in i fingrarna, lysande siffror. Ljuset kommer ur speglarna. Metallstänger sprutar ur solen. På vaktbolagstejpen över den krossade glasrutan 3 röda klor. Stängt på grund av inbrott. Det krossade glaset ligger invrätt i butiken. De som bodde inne i speglarna släckte väggarna kom ut i rummen. Lite himmelsblått benmjöl ligger i den öppna handen och han böjer sig framåt och blåser bort det och viskar. Det kallt inte mig också, du vet. Där de har varit. Som spöken. Och med den lilla bilden av Göteborg så lämnar vi till Alex. Jag har precis börjat med några anteckningar som jag vet inte, kanske kommer att bli en fortsättning på en essä som jag skrev för ett par år sedan som heter Etnotism. Tackar för inbjudan för att jag har fått igång vissa tankar hos mig, men det är allting i sin linda nu så det är mycket som måste utvecklas och testas, men jag får möjlighet att göra det här så jag får se vart det landar. Men jag vet inte, våldet i stadens utkant. Jag vet inte om vi pratar om det som en titel på den här tillställningen eller i alla fall det jag skriver som någon slags rubrik. Och det finns ju många städer, typer av städer och typer av utkanter. Och våldet vid dessa städers utkanter har också tagit många olika skepnader i historiens lopp. Under de senaste åren, under 2000-talets första decennium men också tidigare så har det varit en massiv fokusering vid våldet i förorterna i Gottsunda, Bergsjön, Rosengård, Fittja och så vidare. Det våld som de undertryckta klasserna, ungdomarna, invandrarungdomarna